Nu ska vi ta oss tillbaka till 11 februari. Ja, men ikväll så tar Efter Fem steget ut ur studion i Stockholm, och det är vi så otroligt glada att vi kliver in här på Stortorget i Gävle och till den här fantastiska kärleken som möter oss här. Här laddar hela stan för en hyllningshelg i Börje Salmings ära som kommer att kulminera imorgon med hyllningsmatchen Game for Börje. Morgon, god morgon och hjärtligt välkomna till Nyhetsmorgon här ifrån Stora torget i Gävle. Då var han ju 41 tror jag, vi var ju 18-19 och sådana grejer. Jag tänkte, den gubben är inte klok liksom. Han får slänga sig liksom, får du ge det. Men alltså, ett soligt Gävle, klarblå himmel, så mycket kärlek i luften. Ja, för vad handlar det här om? Det handlar om The King. Han kallades så, en av våra största, en av världens absolut bästa Börje Salming. Gävle, please welcome your Toronto Maple Leafs legends. En kille som höll ihop allt det här, och jag tror också att han myntade uttrycket den samlade kraften. Det ska han få berätta om här ikväll. Generalen för Game för Börje, välkommen upp, Johan Carling. Johan, nu får du ta oss genom det här från idé till genomförande. Alltså, man undrar ju hur kom det här till? Det var ingen liten fråga. Nej. Vi börjar med idén då. Idén var ju faktiskt Stig Salming och Urban Johansson. Så var det. Och vi ska säga, vad är din roll när du var då i Brynäs? Ja, jag börjar med Urban och Stig. Okej. Urban är ju en Mikael Budén. Jag vet att Urban, han var ju med på flera av dina bilder. Här pratar vi drivkraft. Det är en av Börjes bra polare förr i tiden där. De kom till oss i Brynäs och sa att skulle vi kunna göra någonting för Börje här i Gävle? Skulle vi kunna göra någon match här? Så vi svarade ganska snabbt ja. Att det skulle vi kunna tänka oss att göra. Men vi sa samtidigt till herrarna Stig och Urban att vi skulle vilja träffa familjen och Börje själv. För att veta om de också vill det här. Och i så fall, hur skulle det här gå till? Vilka skulle spela? Hur skulle allting se ut och vara och så vidare? Så ganska snart så åker vi ner till, då träffar vi bland annat dig också första gången. Mm. Vi träffade Pia och Teresa. Och Stig var också med. Och då pratade vi just om det här att vi kände ju själva att vi ville göra någonting från Brynäs. Men vi såg ju honom som större än Brynäs. Det var ju liksom en världsspelare, en världsmänniska, och det var ju en svensk nationalklenod. Så vi kände att vi måste vara noggranna här. Vi träffades på Kung Karl här, och ganska snart efter en timme så kände vi ju så här att vi hade nått fram till en grundidé, och det handlade ju egentligen om att vi skulle försöka vara den samlande kraften för att se vad vi skulle kunna göra för att hylla Börje och för att kunna samla in så mycket pengar som det bara skulle gå till stiftelsen. Mm. Vi pratade också om så här att det skulle inte vara VIP.
hur samebandet på sargerna, vi pratade maten, vi pratade ju, ja, vi pratade massa detaljer, men också liksom att det skulle vara på riktigt. Mm. Det var så det började. Och så skojade du, du sa ju lite slarvigt så där. Alltså tänk om vi får det här, tänk om vi får Simon och vara med här och ja. Eller hur? Berätta ja. Hur. Nej, men vi bestämde oss där att vi började egentligen att vi skulle spela Tre Kronor versus Toronto, och det är ju inte helt givet att Toronto ska komma till Gävle om man är Gävlebo. Så vi började sätta upp ett möte med Stig och Urban tillsammans med Mike Fairman på Toronto Maple Leafs, som är ansvarig för alumniverksamheten där. Toronto tog det så allvarligt så de flög över Mike till oss och tittade på arenan, vi pratade och vi diskuterade. Men det var inget snack. Toronto sa ja. Så det var ju första pusselbiten. Den andra pusselbiten, det var ju du mig. Då träffade vi Peter Forsberg och Johan Stark på Hockeyförbundet. Och de sa också ja till... Och då ska vi säga, det är Peter Forsberg... Det är ja, det är inte... Peter Forsberg på Hockeyförbundet. Ja, precis. Ja. Så vi tänker rätt här. Och det var ju nycklarna, för här hade vi ju lagen på plats. Och efter några dagar och veckor, då började vi höra om dig Mats och dig Niklas. Och då trodde till och med kanslianställda och Brynäs att det här kan bli bra. Det här kan bli bra laguppställningar. Men du frågade om tv-sändningen. Ja, alltså det expanderade ju så otroligt. Ja. Så... Ja, men apropå det här med kraften. Jag tycker så här att antingen ser man Brynäs som en liten klubb i Sverige, eller så ser man att vi är en av Sveriges starkaste idrottsvarumärken och vi har ett jättebra nätverk. Ett av våra nätverk var ju TV4 och Simor som vi har inom hockeyligan och Svenska damhockeyligan. Så vi ringde ju, jag ringde vår kontakt där, Stefan Sättling, och frågade lite så här försiktigt. Skulle man kunna sända den här matchen? Och han sa, men det skulle man ju kanske kunna göra på Simor då. Och så frågade jag, men skulle du inte kunna kolla med fyran om de skulle kunna vara intresserade? Och han sa, ja jag vet, det är ju Melodifestivalen samma dag där och sådär. Men jag sa, du kan väl kolla. Och sen blev jag bjuden till ett möte på TV4. Och då var det sportchefer och ja, lite redaktörer och sådär. Sen Stig och jag blev inbjudna några veckor senare. Och det mötet är ju, det här är dagen innan Börjes begravning. Så det var en tung dag för Stig. Det var mycket som liksom var på gång. Så Stig och jag kommer till T4s kontor. Och jag vet inte Stig, men jag har ju aldrig sett så många människor i ett rum. Det var liksom en gata så med folk och en gata så. Och en gata så. Och så var det Stig och jag. Och vår första fråga är, vilka är ni? Men då förstod vi ju där att det var Nyhetsmorgon. Det var efter 5. Och så var det TV4 Sporten och Simor. Och då förstod vi så här efter det mötet, de kommer gå all in i det här. Och flytta ut alla sändningar. Ja. Och det vet ju du Stefan, det är väl ja, inget så som jag har jobbat på TV4 närmare 30 år. Och jag har aldrig sett en sån enorm satsning överhuvudtaget. Över hela, liksom, alla tider på dygnet. Efter 5 dagen före Nyhetsmorgon samma dag. Och även hur man gjorde det på Stortorget i Gävle, där man tog in... publiken, alla Gävlebor blev som en del i den här folk. Det var en folkfest. Ja. Ofta så har man ju mer en isolerad studio bara. Och sen att man sände liksom hela evenemanget med liksom namn, väldigt välkända programledare. Jag har aldrig sett något liknande. Jag kan inte påminna mig att man har gjort något liknande förut. Nej. Och det var ju på något sätt också, vi hade ju fått dit Toronto Maple Leafs, Tre Kronor. Men vill man ha en stor insamling, då behöver man ju på något sätt ha tv eller vara riktigt skarp på sociala medier. Men det kunde vi se att TV4 spelade en helt avgörande roll i att det blev. Jag skulle vilja flika in med en sak, för det här är som en riktig så här, vad ska vi säga, solskenshistoria. Men nu är det ju bland vänner här. Okej. Du har ju en jätterolig historia när du och Urban är på Nyhetsmorgon. Ja. Kan inte du återge den så som vi har fått höra den? Det beror på vilken av dem. Alltså... Ja, men den här när ni sitter i soffan ja. Och så säger Kuppar. Ja, ja. Ja nej, men Urban är ju talför skulle man kunna säga. Han har mycket att säga. Jag också, men han har mycket mer att säga. Och det börjar ju bra. Programledarna har ett intro och så säger de till Urban att ja, du som kände Börje, hur var han? Och då säger ju Urban så här.
kan jag dra en historia? Och då tänker jag, svara inte ja nu, för då kommer jag ju bli den som har suttit längst i en studio utan att säga någonting. Jag kommer ju få bara gå ut. Och efter 2:30, och vi hade ju 11 minuter, då säger Urban så här, och 2:30 känns ju som, jag har ju aldrig suttit där, men den gången, den var lång. Då säger Urban så här, ja, och dagen efter, ja, det är i hans historia alltså. Ja. Nej, jag trodde han aldrig skulle sluta. Men sen blev han klar. Ja. Ja, men det var lite roligt, för du var ju mäkta nervös där när, ja, när du ändå fick komma till den där soffan och så skulle du kanske inte få något utrymme. Sändningstid. Nej, precis, precis. Men vad skulle du säga då? Det här blev ju något fantastiskt, ja, lyckat, ja, hela vägen. Ja. Hur kunde det bli så bra? Ja, men jag tror nummer ett, vi gjorde det med familjen och med Stig och er stiftelsen. Stig var ju hela tiden vår, ska man säga så här, styrgrupp med Urban. Vi stämde av alla grejer, alla detaljer som ni har sett i Game för Börje. Det är liksom okode. Alla artister, det finns en anledning. Allting är brynäsifierat. Maträtter, sameband, allting är, vi ska inte säga att vi har genomtänkt, men vi har tänkt igenom så att det har blivit på riktigt. Det var för en anledning. Sen var det ju, jag har aldrig jobbat i ett projekt där alla ville få till exakt samma sak. Alltså det var inget snack, det var aldrig, även om det var utmaningar så ville alla få exakt samma sak att hända. Jag vet inte om ni har jobbat i sådana projekt, men det var rätt häftigt. Och det var väl på något sätt kraften i början, att man ville göra det här. Vi ville ju hylla honom och sen göra det så bra vi kunde för stiftelsen. Mm. Men alla drog åt samma håll, exakt samma håll. Vad har du för projekt nu då som... Ja, jag börjar ju på hockeyligan på tisdag. Där ska vi omgång 21. Ja, just det. Det är det jag tänkte på. Nej, jag skojar. Ja. Men Stefan, har du något? Nej, alltså, det här blev ju en succé. Jag tror att förutsättningarna finns för att göra det här igen. Eller hur? Ja, och hur går man tillväga då i så fall? Har vi redan upparbetad mekanism för att göra det? Eller finns det någonting man kan tillföra? Eller? Ja, men om jag tittar här ute så tänker jag så här, vilket enormt kraftnätverk som sitter här. Mm. Så det är ju bara vad vi bestämmer oss att vi gör. Mm. Jag hade ett möte på SHL idag. Jag sa, vad kan vi göra egentligen? Vad kan 14 klubbar plus allsvenska klubbar plus företag? Vi har 12 000 företagspartners kopplat till Svenska Hockeyligan och Damhockeyligan. Så det finns ju en enorm kraft att använda. Mm. Det är bara frågan, vad är det vi ska använda det till? Det skulle kunna vara det. Det är superinspirerande att höra dig. Du vill ju också göra en överlämning här. Ja, och då kan man ju säga, när man gör den här, nu gör jag den, men jag skulle vilja säga att jag gör den för alla som har varit med och gjort Game för början. Det sitter jättemånga, jag såg Jonte Helström, jag ser Kurre Lundmark, det finns massa i det här rummet. Mats, Niklas, Peter, ni fattar, det är hur många som helst. Men det ska vi göra. Jag skulle väl också säga till det var så här, när vi började matchen, då var det 70 000 kronor vi hade på kontot. Och Jakob, han är koordinator, han sitter där nere på bord 20. Christian, han var ansvarig för biljetterna, han sitter också på bord 20. Tobias, han är exekutiv producent på T4, han var ju också där. Och Viktor, han sitter också vid det bordet. Han var med och ansvarig för allt som ni såg i arenan. Och så Karin var artistansvarig. Men det som var tydligt, det var ju att när matchen väl hade börjat rulla igång, när TV4 tryckte på lite grann med nummer i rutan så ganska snabbt, för vi tänkte 70 000, här blir inte bra liksom. Så var det, får vi höra, 1,5 miljon. Och så några minuter senare så har vi 2,6 miljoner. Och vi visste ju inte hur mycket pengar, vi hade ju aldrig gjort det här tidigare. Så vi tänkte 1,2 miljon, det skulle ju vara fantastiskt. Så att, men det här rullade ju på lite grann och idag så tänkte vi lämna över checken. Ja, stå där du, prata du så ska jag hämta. Eller vi ska be Stig komma upp, vi ska be Anders Almin komma upp och vi ska be Rickard Josefsson komma upp. Så. Då ska vi se. Får du
stå där. Du är lite så där projektledare, Stig, i det här. Så, ja, projektledarna kan vara där. Ja. Så. Ska vi vilja börja med dig, Stig. När du och Urban kom, då kom ni, det blev bra till slut. Ja, det blev ungefär vad du tänkt sådär. Det landade på 10 miljoner. $514,198. Och det här är ju privatpersoner i Sverige och det är företagare som har varit med. Det är många, många människor som har varit med och gjort det här möjligt. Så till familjen, till stiftelsen, från Brynäs IF och alla andra som gjorde det här möjligt. Varsågod. Vi får komma fram. Vänta, jag ska bara backa er lite. Så. Och så kan ni släppa den där. Stig, du kan hålla den så. Ja, det här är helt fantastiskt att vi lyckas få ihop så mycket pengar till ALS-stiftelsen. Det har varit en jättetuff tid, framförallt när pappa fortfarande levde. Då, och, men han var ju en kämpe och han kämpade hela vägen in i, ja, så länge han kunde då, för att han ville uppmärksamma ALS så mycket det bara gick då. Och han lyckades och jag tror han inspirerade väldigt många människor och det märks nu. Man blir väldigt rörd över att det är så många i Sverige som engagerar sig för ALS-stiftelsen. Man har ju sett att det är alla möjliga privatpersoner skänkt saker. Av tavlor och människor som bakar. Ja, vi är så tacksamma. Vi hoppas att det här kommer, att vi lyckas lösa den här gåten med ALS. Tack. Anders, jag har en fråga till dig. Nu när du har det här och så mycket annat i backspegeln, vad känner du och tänker då när du liksom kanske har landat lite mer? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag tänker så här att nu när vi ändå fått in mer pengar, eller så här mycket pengar, så kan vi hoppas att vi kan generera ännu mer pengar och hoppas att vi kan lösa den här gåtan helt enkelt. Ja. Och Rickard då, som egenskap av ordförande, vad tänker du? Nej, men det är ju helt fantastiskt. Att, jag vet att jag satt i bilen och åkte upp till Gävle, för jag var med på matchen. Så tänkte jag, liksom så här, tänk om vi får ihop 2 miljoner. Liksom. Och det var så här svindlande tanke och så blev det så här mycket pengar. Men sen har vi ju fått in mer pengar också. Så att om alla kämpar på lite idag här, kom igen nu, så har vi snart 15 miljoner. Så att det har gått fort och det ska man ha ett perspektiv på, för att vi började egentligen samla in pengar kan man säga i november. Nu står vi här i slutet på april och på de månaderna har människor, organisationer skänkt 15 miljoner kronor för att Börjes kamp mot ALS ska bli verklighet. Det är helt fantastiskt! Mm. Johan, ville du säga något mer? Jag skulle vilja säga en sak. Och då skulle jag säga till dig, Jon Henrik. Jag har aldrig, och jag har hört så många människor, men det momentet då vepan åkte upp i taket. Jag vet inte.
Jag har aldrig varit med och liknande i mitt liv. De känslorna och sådär. Mm. Så det, du har något unikt. Och den jag idén den kom också här. Från dig, Stig. Du ville ha Jon Henrik, men det sa du. Nu är det ju, vad heter han, människan våran som skulle, Jonas som skulle vara här nu. För att vi hade en liten diskussion när vi lyckades få dit Jon Henrik att komma. Och då, hur ska det se ut? Ja, då gick vi igång och vi bara pratade lite grann om det. Och det var precis som jag ville faktiskt. Att vi fick ut en orgel, vi fick en cellospelare, vi fick Jon Henrik på plats. Tyst i hallen och så börjar de spela och så åker Börje upp i himlen. Alltså det var så starkt så att jag har aldrig i mitt liv känt en sån känsla. Och så många samtal och så mycket sms som jag fått efter det tillfället. Det har jag trodde aldrig var möjligt. Vilket genomslag. Så jag hoppas verkligen att alla som har möjlighet att vara med och bidra till detta som vi gör nu. Rid på vågen. Var inte stanna utan man ska surfa vidare på vågen.